Det är lustigt hur liten världen är. I en stad stor nog att kännas kall verkar alla känna alla. Ändå vågar ingen hälsa på stan och alla spelar kalla, coola. Havskalla vintrar och sundet som glittrar om sommaren. Människor som stressar till skola och jobb. 3 år sedan säger stopp. En knutpunkt där metropolen hålar ett svart hål. Det är lustigt hur liten världen är. Då vi blickar norrut brukar våra närmsta grannar till Köpenhamn. 2 städer som skulle ha samma namn, men något tyckte inte att det skulle få vara samma land. Så de tog tag i varsin ändå och drog för att de stod för. Och nu delas våra livsöden av några lite vatten och varsin strand. Ibland kan jag knappt tro att det är sant. Att jag tror att bor i denna vackra bygd. Bland kullar och slätter känner jag mig trygg. Jag står med ena foten i ett höghus, andra foten i en villa. Men det spelar ingen roll vad du tror eller var du bor. För vad som än händer kommer du ha bränt en bro. En bro? Nej. Vi tar färjan om vi får välja. Turar. Supos fulla i Danmark och gömmer oss polisen på knutan. Du har sett första halsblås i emo-hörnan. Räcker långfingret till busschauffören som tutar. Skriker åt en fotboll och tycker det är coolt att ha snutar. Det är en delad stad. En segregerad stad. Men det är också ett mångkulturalismens mecka. På GA träffas alla för att dela kunskaper som tror det räcker för att väcka tankar och idéer till liv. Och det är det läckra. För i en delad stad kan alla ha någon annan. Här behöver ingen gå ensam på den stig vi oundvikligen ska vandra. Men det här är ingen kärleksförklaring. Det här är ett erkännande. Berättelsen om den stora staden i väst. Sundets pärlan där den är som bäst eller värst. Där oroliga föräldrar tvingar ungarna gå runt i reflexväst. Det här är berättelsen om en stad där upp och ner. Men ibland faktiskt där upp men ner. Definitivt alltid är ner. Här mötas vissa barn med guldsken medan andra aldrig ens har talat om den smet. Så kan tämja värmen till egen fördel. Här träffas senare precis samma ungdomar på en fotbollsläktare. Och motrotar en domare. För det är en för alla och det är alla för en. Men det här är framförallt en stad av kärlek och glädje. Här vågar du vara dig själv, för du älskar den då. Och hur konstig du än är skulle ingen, kan ingen förstå vad som skulle vara fel med dig. Men det här är mer än bara en betraktelse. Det här är mer än bara ett erkännande. Det här är en vision. En framtidstro. Jag tror på staden jag kallar för hemma. Även om jag en dag kommer lämna denna ort där här, vet att den alltid kommer stämma överens med min bild av storhet. För det är lustigt hur liten världen är. Och att en dag för dag blir mindre. I framtiden ser jag 2 städer som har gått ihop mot en. Ett folk som talar 2 språk men ändå delar hem. Jag ser en kunskapens stad, en möjligheternas stad. Jag ser en stad som växer med sina invånare och människor som växer med sin stad. En gemenskap för alla, oavsett vem du är. En fristad som inte kan lämna dig annat än kär. Det är en lång väg att vandra, men ska du lyckas i det här? Jag vet det, för jag kommer vara där. I mitt Helsingborg är det drömmarna som är.